Det var en helt vanlig dag i en väldigt ovanlig radiomans vardag. Mannen som vill vara anonym heter då Micke. Vi har filmat honom med dold kamera. Micke som hela tiden tänkte ut nya programidéer eftersom han var lite dum i huvudet fick plötsligt en uppenbarelse. Åh, titta, en julkalender! Åh! Konstaterade han snabbt. Arbetet satte igång och han tänkte och funderade. Och han tänkte och funderade. Han tänkte. Och så en dag. Du ska ha vajsa. Arne Weise. Hallå, Arne Weise. Det var Micke här på KN Radio. Hallå, Arne Weise. Hallå, Arne. Hej. Du, Micke här på KN Radio. Du har kommit till Arne Weise. Hallå, Arne. En jävla telefon här. Ja, där är du. Hej. Hej, Arne Weise. Micke här på KN Radio. Vi håller på med julkalender och... Hallå, Arne. Men vad fan? Det hade blivit dags för inspelning av julkalendern. Och producenten som hade åtagit sig jobbet efter mycket tvekan, det var Jonas. Jonas på P36 som hade jobbat med stora artister som Whitney Houston, Mariah Carey, Anna Bok, hon var ju rätt stor. Och en hel del andra, och Sten och Stanley då bland annat. Det var dags då att ta tag i jobbet med att producera Herr Weise. Ja, varsågod då, Weise. Första tagningen. Från oss alla till er alla en riktigt god jul. Sen, det är jag som är Arne Weise. Och tiden den gick och den gick och den gick och den gick och jag tror jag går och tar en kopp kaffe här. Nej. Och gick och gick. Ja, som ni märker själva så var det inget lätt jobb att regissera den gamla geten Weise. Du, Jonas, vakna! Bra där, Arne. Där tar vi. Vad bra. Då går jag ut och tar min lussebull och min julöl. Gör det. God jul på dig. Din jävel. Ta med en julöl till mig också. Ja, så var det äntligen då klart med inspelningen. Det hade blivit dags att slå på trumman, på den stora trumman, för lanseringen. Julkalender! Ja, det är riktigt bra det här. Jag tror vi för att få hjälp med lanseringen så gick ju då givetvis Micke in till sin kollega Jonas som var en riktig fena som producent och även datorkunnig. Han hade jobbat med datorer åt både kungen, Tommy Stil och Jokkmokks Jokke då bland annat. Jonas, julkalendern är färdig att lansera. Kan du lansera den? Perfekt. Jonas placerade julkalendern i datorn på ett sätt som bara Jonas kunde. Då var det klart då. Ja visst, ja. Vi måste ju ha ett slut också. Arne, vi skulle behöva ha lite hjälp av dig här med att få ett riktigt juligt avslut på den här kalendern. Alltså det är bara du som kan fixa det. Fixar du det? Ja visst, kan man göra det. Från oss alla till er alla en riktigt god jul.